Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med. Mitt namn är Emil Hansius och det vi ska göra idag, det är otroligt intressant. Det är att vi ska åka till det jag tror är Sveriges coolaste hotell. Det heter Tree Hotel och det är i alla fall hotell som är som kojer uppe i träden. Och det är otroligt populärt och folk från hela världen reser dit. Bland annat så har Justin Bieber varit där och Elijah Wood som, ja, Frodo, då kanske ni vet om det här. I och med corona nu som förstör så mycket så är det ju kul att man kan stödja liksom svenska hotell också. För ibland glömmer man att titta bakom sig och se hur jäkla vackert det är där man faktiskt bor. Så därför tycker jag det är perfekt att åka till Tree Hotel. Och bor ni i Sverige så tycker jag ni ska åka dit också. Och det är det vi ska göra. Vi befinner oss nu utanför Boden och vi ska till ett ställe som heter Harads där Tree Hotel ligger. Och jag är sjukt taggad. För att ta oss dit så har Bavaria i Luleå varit otroligt snälla och låna ut denna snygga bil till mig. Det finns många coola saker med den här bilen. Inte bara att den är visuellt vacker och folk kollar på mig när jag kör den och säger damn. Det känns som att de säger det. De tittar och så på mig i alla fall. Men ljudet som den här ger ifrån sig när man trycker start. Jag är ingen så här jättefordonskille, men det här gillar jag. Hör på det här. Det där får du att pirra till och med hos mig. Och det jag tänker säga till er nu är att via länken här nere så kan ni boka en helt gratis provkörning. Där ni får köra en sån här jäkla snygg bil eller någon annan snygg BMW-bil. Och det som är så bra med att provköra en bil hos just Bavaria, det är för att varje provkörning som görs hos Bavaria så planterar de ett nytt träd i östra Afrika. Och det tycker jag är riktigt nice. Och i och med det så har jag nu en liten tävling och det är att om ni bokar en provkörning på Bavaria i Luleå eller Skellefteå nu via den här länken här nere och skriver in Emil Hansius när ni bokar, så kommer någon av er att vinna en liten roadtrip med mig som jag filmar. Ni får hänga med mig en hel dag. Det kanske inte är ett så bra pris. Nej, jag hade inte velat göra det. Nu drar vi! Jo, men hörni, nu är vi framme här i Harads utanför Boden och vi är utanför huvudingången till Tree Hotel där de har sin reception. Nu ska vi in här och träffa Kent. Vi kör. Det här är Kent. Och du är grundare och ägare av Tree Hotel. Jo, det stämmer. Jag kan väl säga, jag och min hustru Britta har ju då startat här. Ja. Vi öppnade 2010, så det är exakt 10 år sedan vi har öppnat Tree Hotel. Och innan det så drev vi pensionatet i 6 år. Ja, men du, nu ska du visa runt de här ställena. Vi, 2010 när vi öppnade i november och så invigde det och klippte bandet och döpte till Victoria-stigen. Cool. The Royal Side of Tree Hotel. Oh, nice. The Victoria stigen. Ja, när hon kommer, Victoria, så kommer hon hit i november. Det var ishalka här och hon kommer med högklackade skor. Nej. Vi tänkte att hon bryter av sig benet, men så vi föreslog att hon skulle byta skor. Men då säger Daniel att det behövs inte. Hon är världsmästare på att gå med högklackar. hon ramlar ändå. Ja. Hon trippar som en get här. Nej, hon gick jättebra. Hon var världsmästare. Jo, den där ängen, det har vi som helikopterplatta. Vi har ju helikopterplatta från Luleå flygplats. Det kommer lite internationalister den vägen. Var det så Justin Bieber på? Nej, han kom med egen private jet förstås till Luleå. Men sen kom de med transport dit. Men vi hade, vad heter hon? Kate Moss kom där för något år sedan. Och det roliga var när hon kommer, det var i december, så hade de förstås private jet och så bokade de helikoptern och landade in där. Och jag och Britta går ut och ska säga välkommen till den. Så kom hon ut i helikoptern så fick hon syn på mig och sa you must be Kent, FC on TV. Det var det första hon sa. Ja, hon var mer starstruck än dig. Så jag frågade, who are you? Nej, det gjorde jag inte. Den kallas The Cabinen. The Cabin. Ett dubbelrum för två personer. Med en takterrass där uppe. Oj, jäklar, det såg jag. Och här, det sitter ju i fyra träd. Fast runt trädstammen, de här spännerna. Mm, där. Och de här spännerna, de är justerbara så att man kan öppna dem varje år. Ja, för att trädet växer. Jo, så att det följer med då. Trädet är så starka, det känns som att det behöver fler träd. Nej, men 7 ton väger rummet och det där stora tallen där. Mm. Du kan sätta 15 ton på ett träd av den där storleken. Okay. Så det är absolut inga viktproblem. Nej. You just got schooled, son. Och den här kallas för Dragonfly. En större svit med 2 sovrum och 22 ton väger den där. Ja, här är spegeln. Eller vad sa du att den hette? Det är Mirror Cube. Mirror Cube. Det är dubbelrum för 2 personer. Ja. Och med glas som du ser igenom från insidan. Jag är förvirrad man blir när man tittar på den. Man fattar som inte vad man säger på när det är så massa spegel.
Sen bakom er har ni den som kallas blåkotten, fast den är helt röd. Det är en, också ett fyrbäddsrum med två våningar där inne. Lite lägre, den gjordes även för handikapp så att den är lite, alltså alla ska kunna bo i en trädkoja. Där är ett rympe. Det är som vi kallar ett art gallery av trädhus. Mm. Av olika konstnärer. Det kallas UFO och ett familjerum. Det kan man ha familjer upp till fem personer. Mm. Barnens favorit. Då har man samma eltrappa. Dubbelsäng och sen är det tre enkelsängar, en toalett och ett bord som man kan sitta och dricka sitt kaffe. Och den rör på sig. Ja. Det är för att ett UFO ska ju flyga så vi har lagt den i läge att röra på sig. Det är högt upp. Alltså. 4 meter dit ner. Ja. Så det här rummet passar inte för alla. De som är höjdrädda och gamla och stöpliga kanske inte ska vara här. Nej. Jag kan ta kameran kanske så. Då får vi med i 4K om jag ramlar och slår mig. Det här är det senaste rummet som byggdes 2017 öppnat. Det är det största och kanske det lyxigaste rummet också. Högsta rummet också, så det är 10 meter lite upp. Men du var ju proffs på att gå ner där, man såg att du har gjort det förra gången. Jo. Så graciös du. Ja, nu fick Kent ett telefonsamtal här. Förmodligen av Kate Moss. Jag tycker det är sjukt coolt. Jag taggar som fasen och sova i en trädkoja i natt. Det blir nice. Nu tar jag över Kents roll här, men här läste jag att de hade tagit en bild ovanför hur det såg ut innan själva kojan här, eller huset här var. Så om ni tittar upp här, så där såg det ut liksom innan huset var där. Det är högt. Vi funderade på en grej. I vilket hus bodde Jason Bieber? Ja, var bor de där människorna? Här? Var det här? Alla kände så, eller? Nej. Det är, ni ska få bo i det som kallas Dragonfly. Det är Kate Moss rum det. Ja, men det låter bra. Får jag prova gå? Jo. Det vore väldigt... Det kommer få mycket views som jag rasar igenom nu, men det vore tråkigt. Man rasar inte igenom. Man ska rädda skor för att det ska göra. Separat dusch också. Så här, jag vet, alltså jag är nu inte jag världens största Jason Bieber-fan, men han har väl duschat här inte. Du tycker inte det är så coolt? Nej. Det är en fin utsikt på det här också. Väldigt fin. Hej då. Hallå. Och det är Kate Moss rum det där. Det här är Kate Moss rum. Ja. Du brukar säga hon har varit ett par gånger där. Ja, hon har varit flera gånger. Jo, två gånger har varit. Ja, hörni, nu har Kent lämnat oss efter en fin rundvandring. Nu ska vi få vandra runt lite själv. Och den här kommer jag inte ihåg vad den hette, men den var cool och den var röd. Den hette den inte... Det är något med blå. Ja, blåa stugan fast den är röd. Den var mysig. Och kolla, det är ett litet loft. Här är man ju bara kruta. Ja, men hörrni, nu befinner vi oss i något som heter kabinen. Umkleidekabine betyder omklädningsrum på tyska. Fun fact av... Man lär sig saker på den här kanalen. Oj, oj, oj. Det går rakt ner här. Jag höll på att du är inte sprang nu. Alltså här ser det ut här inne. Väldigt nice. Här kan man sitta och filosofera. Tänka på livet. Se på det där berget där ute. Det är vacker utsikt i alla fall. Elsa sa tidigare att hon ville duscha i Jason Bieber's dusch. Nej, så. Eller? Kolla här. Då vill man gå en våning högre och filosofera. Jag kan inte säga ordet filosofera. Jag kan inte säga ordet. Men vill man göra det en våning upp så kan man sätta sig här ute. Då drar vi vidare.
Ja, men tjena allihopa och välkomna ska ni vara till mitt crib. Häng på här, ska ni få en liten rundvandring som det heter. Det här är toaletten. Häftig modern toalett här. Här tycker jag det är lite kul hur man tar vatten här. Ska vi tända här? Vad gör man på det här viset? Slösar man inte så mycket vatten. Och det tycker jag är bra för jag bryr mig om miljön. Vi går vidare. Här har man en spegel. Om man tycker om att se på sig själv. Här har vi första sovrummet. Här sover folk som tycker om varann. Men de tycker inte om varann tillräckligt mycket. För att skjuta ihop sängarna. Förstår ni? Det är liksom så här, man känner inte varann för bra. Kanske en arbetskollega. En granne. Eller någon man, typ hon som jobbar på 7-Eleven. Om man skulle typ, jag vet inte varför, hyra en lägenhet tillsammans. Men skitmysigt och fin utsikt mot naturen. Går vi lite vidare här så ser vi rummet som man kan sova i om man tycker om varann lite mer. Ser ni här? Ingen glipa emellan. Utan här är det en stor säng. Och i den här sängen och i det här rummet har Kate Moss sovit till två olika tillfällen. Det tyckte jag var lite coolt. Och så ligger man så här, sover så här, vaknar, tittar ut och säger fy fasen vad vackert. Och sen startar man dagen på ett bra sätt. Här finns det krokar som man kan hänga upp saker på. Till exempel sådär. Snyggt. Går man vidare här så har man ju typ köket eller vad man ska kalla det. Här kan man slå huvudet. Nej, jag klarar mig precis. Minikyl. Jag säger alltid att det viktigaste med ett hotellrum det är att de har en minikyl så man kan kyla sina Coca-Cola och vad man nu vill, vatten. Kaffemaskin. Också ett stort fönster, ljusinsläpp. Underbart. Här tror jag vi ska sitta ikväll och spela lite kort och surra. Sitter man här och funderar på livet kanske? Nej, här funderar man inte på livet. Här sitter man och har trevligt med folk och pratar. Går man lite vidare här så har vi min favoritdel i det här hotellrummet eller vad man ska kalla det. För det första, otroligt sköna stolar. Åh, jäklar. Och kolla utsikten. Och så sitter man här och filosoferar. Och tänker på saker. Här kommer man på fina idéer. Nej, men det här är ett fantastiskt ställe att sitta och koppla av på. Och i ärlighetens namn också så kan jag verkligen säga att på det här hotellet det är sjukt avslappnande. Bara se skogen, inte höra någon billjud eller tutor eller någon annan idiot på ett övergångsställe som säger hur kör du eller något sånt där. Utan bara total tystnad, bara någon liten fågel som sjunger en vacker sång. Det luktar skog. Och det är riktigt mysigt. Så det här är vårt hotellrum för kvällen. Det känns otroligt mysigt att sova här uppe ikväll. Och vill ni veta mer om Tree Hotel eller se de andra fina rummen som ni har så lägger jag en länk här i beskrivningen så kan ni klicka på den och kolla in det. Vi vaknade upp till vad jag tror är Norrbottens sista snöfall. Jag vill tacka Kent för att han visade upp sitt häftiga hotell och jag förstår varför folk från hela världen åker till Harads för att slappna av och bli ett med naturen. Jag vill även tacka Bavaria som lånade mig deras vackra BMW. Boka en gratis provkörning så kanske vi ses på en roadtrip snart. Ta hand om er så hörs vi. Hej!